investera det. Ja, men vilken plan jag har tagit. Tistiga nu blev det, eller? Vad är han? Nej, han är en Christian Wennersten har typ adopterat den låten. Han äger den låten nu. Jag var till dig. Han har vilket fan sa han? Ja, vilket snart ska jag pissa mig. Jag pissade när jag ändå var köpte. Tyckte jag var smart. Så försöker man kommunicera med trummen. Det blir väl ha nu. Jag har två fyrsar. Ska vi kommunicera med turnéledare? Mina damer och herrar, vår turnéledare Joel, Joel Bitar. Yay! En skål för Joel. Vi är ju mer eller mindre coverband nu på ålderns höst, de sista dagarna kvar i vårt liv som band, så är vi mer eller mindre coverband, men vi började trots allt. Fan, det här kan ju inte säga. Det stämmer ju. Gjorde vi inte en annan cover innan den? Gjorde vi inte... Vi tar inte det. Nej. Jag skulle precis ha en lång utläggning om hur var den första cover och bla bla och sen bara, fan, vi gjorde en annan låt som inte ni har hört. Inte så många av er. Christian har hört den, vet jag, men... Ah, skitsamma, vi gjorde den här. Det blev bra. Vi gjorde den här, det blev jävligt bra. Det var roligt. Det är fortfarande kul. Ja.